Det är tyst, eller hur? Ja, för tyst. Jag önskar jag kunde ha gått på den där magishowen ikväll. Du menar Mandrake, trollkaren? Tro mig, den showen är bra. Han fick mig att sitta på helspänn hela tiden, må du tro. Ja, synd att inget spännande någonsin händer här omkring.